Hej och välkomna till tema 5 av den här minikursen i ideell marknadsföring. Kursen genomförs inom ramen av Erasmus Plus-projekt, Non-Profit All-Inclusive och medfinansieras av Europeiska unionen. Jag heter Irina och jag är en av projektledarna i kursen och jag är också grundare i föreningen Ideell marknadsföring i Sverige. Och det är jag som ansvarar för innehållet i den här kursen. Vi är nu på vår sista tema som är också praktisk lektion. Där det ska visa hur man annonserar på sociala medier. Och det är bara en grundläggande kunskap. Det är bara så att ni kan, om ni inte har gjort det än, så att ni kan börja med att göra era första annonser. Och utvärdera dem. Men innan vi går till det praktiska, låt mig börja med att prata om syfte. Jag vet att annonsering på sociala medier kan skrämma av många för att man tycker att det är dyrt eller det är slöseri med pengar. Men ibland är det faktiskt det enda som ni har. Om ni är en ny rörelse och en ny organisation som ingen känner till. Så det kan ta en lång tid innan ni som är representanter av den nätverkar tillräckligt för att få det kännedom om er. Den snabbaste vägen är just annonsering. Och vi pratar inte om stora belopp och stora budget. Det kan vara, ni kan börja med så små som 500 kronor för hela perioden. Och pröva vilket resultat kommer ni då nå. Så ett av syftena med annonsering är just öka synligheten och öka kännedom om er organisation eller rörelse. Men det också kan vara driva viktiga frågor så ni kan sprida information om de frågor som ni brinner för och engagera fler människor i er rörelse med hjälp av annonsering. Ni kan nog även samla donationer direkt via annonser och ni kan bjuda in till events som till exempel vi gjorde med den här minikursen. Så det finns olika syften som annonsering, betald annonsering på sociala medier kan vara nyttig för. Men tänk hela tiden även om det handlar om betald annonsering och något som används även av privata vinstdrivande företag, att i ert fall ska det alltid vara kopplat till och vara i linje med den ideella missionen och ändamålet som er organisation eller rörelse har. Och ni ska skapa innehåll som inte är och inte bara är informativt, men ni kan skapa innehåll som inte bara ska vara säljande, ibland det inte ska vara säljande, utan det istället ska vara engagerande och inspirerande. Och även om ni använder annonsering så att folk snabbare får kännedom om er, det är ändå ett steg för att bygga långsiktiga relationer med er publik. Och kom ihåg att det finns flera kategorier av potentiella målgrupper som ni kan nå via annonsering. Och det är både era förmånstagare, det vill säga vems villkor ni vill förbättra. Om ni brinner för en specifik fråga och ni vill driva någon form av förändring i samhället där ni kan nå era förmånstagare via annonsering. Om ni vill engagera flera i en rörelse och söka volontärer så ni kan bedriva annonsering för att locka fler att vara volontärer hos er. Och om ni vill hitta fler givare, det främst handlar om privata givare och månadsgivare, kanske i era organisationer eller rörelser, då handlar det om kategori av målgruppen finansiärer som kan nå. Och kom ihåg att ni kan också segmentera
målgrupper till ytterligare segment och fokusera på specifika segment. När ni utformar annonser, då kan ni följa Message Map som jag nämnde tidigare vid några tillfällen när ni formulerar det budskapet. Och Message Map, det är en metod för just det. Och det handlar om att börja med kort och koncist kärnbudskap som ska väcka uppmärksamhet. Som ska vara tillräckligt intressant och attraktiv. Som sedan ni kan stödja med nyckelpunkter och sedan ytterligare stödpunkter, exempel, fakta och rekommendationer för de som vill läsa mer och behöver den typen av information. Men när det gäller annonsering, kom ihåg att det utrymme som ni har för annonsen kan vara begränsat. Så ni kanske kommer bara kunna fokusera på kärnbudskap och nyckelbudskap. Då måste kärnbudskap vara franskt, lockande och attraktivt, intressant, inspirerande, som ni sedan stödjer med lite mer information. Nu vill jag också påminna att det är något som ofta förekommande när det gäller marknadsföring, att allt utformas som kampanjer. Alla marknadsföringsinsatser, och särskilt det är aktuellt för annonsering. Och som det är med offline eller vanliga kampanjer, fast de inte är så vanliga nu. Ni börjar med att lyssna er publik, era målgrupper, för att förstå vilka behov som de har, vad som ni kan erbjuda för att bemöta dessa behov, och sedan formulera budskap utifrån det. Och det är bra att förtesta en kampanj innan ni lanserar det i större skala eller med större budget. Det finns något som heter AB-testing. Och det betyder att ni jämför två olika små kampanjer som skiljer sig med någon faktor, och sedan ni jämför vad som presterat bättre. Det betyder inte att det ska vara just två, det kan vara fler. Men ni jämför flera olika alternativ. Till exempel ni kan försöka rikta er till en snäv målgrupp eller till ett snävt segment av målgruppen och till bredare. Och sedan se på vilket sätt, så vilken av målgruppen som där ni får mer engagerade personer via era annonser. Och sedan lansera i större skala, det vill säga genomföra den stora kampanjen. Men ni behöver också följa upp den kontinuerligt och se hur det presterar. Det kanske behöver justeras. Om ni ser att en av versionerna presterar sämre, det kanske är lönsamt att avsluta den kampanjen och tvärtom förlänga den andra. Och när kampanjen är väl avslutad, ni behöver igen analysera vad som funkade och inte funkade och använda det kunskapen för de framtida kampanjer som ni kommer att göra. Så nu är vi klara med teoretiska delen, mer eller mindre. Och jag kommer att visa hur man skapar annonser i Meta. Meta är ett företag som äger Facebook och Instagram. Men kom ihåg, allt det här är bara grunderna, så om ni vill fördjupa er och bli bättre öva på det, då kommer ni behöva söka mer information. Så det här är Meta Business Suite som jag presenterade i förra lektionen. Och det verktyget används för att skapa vanliga så kallade organiska inlägg i sociala medier. Däremot, om ni vill jobba med annonser, behöver ni ett annat verktyg, och det heter Ads Manager. Det är ett externt verktyg som också är en del av Facebook. Ni kommer se nu de några kampanjerna som är pågående just nu vid dagens datum, och som handlar precis om den här minikursen. Men jag kan även visa hur man skapar en kampanj, så en liknande kampanj
för det som ni jobbar med. På liknande sätt som när ni behövde skapa en företagsportfölj för att jobba med organiska inlägg via Meta Business Suite, behöver ni också skapa ett annonskonto. Ni kan använda era privata Facebook-konto för annonsering, men om ni har bankkonto exempelvis, företagsmail och sådant, skulle jag gärna rekommendera att använda det istället och skapa företagskonto för betald annonsering. Där ni kan hitta, så här ser annonshanteraren ut. Och ni kan se att det finns kampanjer som pågår. Varje kampanj kan bestå av ett eller flera adsets. Och adset, det är säga uppsamling av annonser, kan bestå av ett eller flera annonser. Utöver kampanjer, så det här kommer bli det främsta verktyget där ni jobbar, kan ni även se information om vilka målgrupper ni jobbar med och hantera fakturering och betalningar. Och även få mer information om ni behöver. Exempelvis om ni gör AB-testning, då behöver ni experiment. Och det är här. Så hur man skapar då en kampanj i Meta? Man börjar, och igen, kampanjen kan visas både i Facebook och Instagram. Så ni börjar med att välja kampanjer och ni kan trycka på att skapa. Det första som ni behöver välja är vilken typ av kampanj, och det enklaste är auktion. Ni kan läsa mer om olika typer, men även om olika kampanjmål som ni har. Så vilka typer av kampanjmål som kan finnas? Det är medvetenhet. Det är till exempel att visa den annonsen till så många personer som möjligt. Men det betyder inte, det är inte nödvändigtvis att ni behöver locka folk för att faktiskt klicka på annonsen och gå vidare och läsa mer. Utan det är just ni behöver visa, det är till exempel om ni driver en specifik fråga och vill skapa medvetenhet om den fråga eller om er organisation eller rörelse. Däremot, om ni vill ha uppmuntra folk att gå till er hemsida eller ta del av ett evenemang, till exempel gå till ett evenemang, då kan ni använda trafik. Det finns även ytterligare mål som att få mest interaktion, som kommentarer, likes och så vidare, och leads och så andra typer av mål. Men vi kommer fokusera främst på de två, och jag kommer använda trafik just i det här exempel. Trafik, det är när det som kan vara mest relevant för er, som till exempel vill bjuda in till ett projekt eller ett event. Så ni väljer kampanjmål och ni trycker på fortsätt. Man kan få rekommenderade inställningar, eller man kan skapa kampanj manuellt. Så när det gäller rekommenderade inställningar, då kommer Meta använda sina så kallade Advantage Plus målgrupper, placeringar och så vidare. Det finns viss begränsning när det gäller Advantage Plus. Då kommer era målgrupper vara ganska breda och baseras på folk som faktiskt använder specifika kanaler, främst på de målgrupper som ni tänker nå.
Om ni är exempelvis en organisation som söker deltagare till ett ungdomsprojekt där personer ska vara i ålder 18 till 30, då ska ni avstå från att använda Advantage Plus målgrupp, för då kan det hända, och det hände oss ett par gånger där vi testade det, när det precis infördes, att annonserna kommer främst visas till personer utanför er tänkta åldersspann, eftersom det är just de personer i dessa ålder som är mest aktiva på er sociala mediekonto. Just nu kommer jag välja istället manuell kampanj för trafik för att visa er olika inställningar. När man inte använder en Advantage målgrupp och annons. Så ni kan ge namn till kampanj. Sedan ni kan vid behov ange kategori, men det borde inte ha vara aktuellt för er särskilt mycket. Men vissa frågor ni kanske ibland behöver ange sociala frågor, men då kommer ni behöva ge mer information om er som en organisation och även de personer som sitter bakom kampanjerna. Så det här är verkligen om det handlar om att skapa medvetenhet kring en viktig samhällsfråga, då kan ni välja den. Jag kommer inte välja någon av dem just nu. Så ni kan till exempel låta Advantage Plus igen det meta eget verktyg att styra er budget även. Och ni kan göra så ni kan välja livstidsbudget eller daglig budget och låta Advantage Plus Advantage system styra själva. Kampanjbudget, så ni kommer ange det också i nästa steg, så jag kommer trycka av det just nu och vi kommer prata om det lite senare. Och ni behöver trycka här om ni vill skapa AB-test, det vill säga flera kampanjer som skiljer sig med något. Och då ni behöver efter att ni har skapat en kampanj, då kommer den dupliceras och ni behöver bara ändra det som ni vill ändra i en duplikat av kampanjen. Så när ni är klara med kampanjnamn och så vidare, då kan ni gå vidare till annonsuppsättning. Och ni kan också ange namn till det och sedan välja vart ska personer hänvisas. Vart vill du leda trafiken? Exempelvis en webbsida, en webbplats. Eller om ni vill locka direkt till era sociala mediekonto, det är också möjligt. Då kommer ni behöva välja till vilka. Så i vårt fall kommer jag använda webbplats och resultatmål maximera antalet klick på länkar, så vi vill få så många som möjligt att klicka på länken. Det finns ytterligare inställningar som man kan jobba med, men jag kommer inte diskutera det i den här lektionen för att det kan ta allt för mycket tid. Nu kommer jag visa er, så här väljer ni budget och även schema för kampanjen. Så budget kan ni välja daglig eller under en tidsperiod, så livstid för kampanjen. Igen, om det är första gången som ni kör, ni kan välja ett litet budget, exempelvis 500 kronor, och pröva hur det funkar med den budgeten. Och sedan ni kan välja startdatum och slutdatum för kampanjen. Om ni använder Advantage Plus budget, när ni väljer livstid, säg ni väljer
3000 kronor. Då kommer Meta själv bestämma hur mycket av budgeten spenderas. Det vill säga om det är en dag där det är många av er tänkta målgrupp som finns, som är aktiva på sociala medier, på Facebook och Instagram, då kommer de visa fler annonser och då kommer spendera mer av budgeten under just den här dagen eller den här tiden än nästa dag, exempelvis när det är lugnare. Så ni väljer budget och sedan start- och slutdatum för kampanjen. Och ni kan även här välja en målgrupp. Så ni behöver också ange vem som är marknadsförpart och betalare. Det vill säga den organisation eller person ibland som betalar för annonser. Om ni inte skapat organisationskonto, om ni är en informell grupp, då kommer det bli istället marknadsförpart. Det kanske kommer bli era Facebook-sida eller rörelsens sida. Men betalda part kan bli någon person som betalar för den. Och så nu kring målgruppen. Så Advantage Plus målgrupp, som jag nämnde, det finns en risk om ni behöver hitta en så deltagare exempelvis till ett projekt i en specifik ålder. Då ni ska avstå från att använda den. Utan istället manuellt justera målgruppen. Och det är också vilka geografiska platser, om ni letar efter deltagare från ett specifikt land, då ni kan ange den. Om ni letar från flera länder, då ni kan ange det. Till exempel både Sverige och Lettland. Vilket är ett fall med våra kampanjer. Då kan ni söka i de två länderna. Så när det gäller målgrupp, om ni får i början Advantage Plus målgrupp som per automatik, ska ni välja istället om ni har tidigare, ni kan använda gamla målgrupp, eller ni kan trycka använda så få målgruppsförslag. Och här, beroende på om ni har en tidigare målgrupper skapade eller inte, då ni kan välja bland de målgrupper som ni skapat separat. Ni kan se att vi har exempelvis för det här projektet olika målgrupper som är exempelvis de som är redan mellan 18 och 30 och är aktiva inom ideella organisationer, rörelser och i Lettland och Sverige. Och ni kan även se målgruppsstorlek ungefärliga. Så ni kan välja en målgrupp om ni skapade tidigare, eller ni kan skapa en målgrupp på en gång. Men då kan ni välja geografiska platser. Ibland räcker det med ett land eller med en region. Men om ni befinner er i Stockholm och behöver hitta folk från Stockholm, då ni kan ge lite mer konkret att ni söker just från Stockholms län. Då kommer målgruppen bli snävare och ni kan även se hur den förändras. Ålder, kön och intressen och beteende. Även det kan ni ändra. Om ni exempelvis letar efter deltagare till ett ungdomsprojekt mellan 18 och 30, då ni kan välja här. Kön, så tänk på om det är verkligen aktuellt för er. Men om ni är en specifik ideell rörelse eller organisation, säg en kvinnojour, då kanske kommer ni behöva använda det alternativet för att välja. De här inställningar beror på så hur används de. De läser information i individens sociala mediekonto, vad som de angett i sina inställningar i sin tur.
Ni kan även vända till personer som behärskar olika språk, men även som har olika intressen. Exempelvis volontärarbete och sociala frågor. Så när ni väljer lite snävare målgrupp, till exempel mellan 18 och 30 inom Stockholm, som engagerar sig eller som har intresse till volontärtjänst, då kan ni se att målgruppens storlek blev mindre. Istället för miljoner, det blev bara några tiotals tusen. Och ni kan även se beräknad räckvidd, det vill säga hur många som ser annonsen, och beräknad antalet länkklick som ni får. Så ni kan ungefär planera, det är utifrån målgruppens storlek, men även den budgeten som ni har. När ni har valt målgruppen, då ni kan gå vidare till att jobba med annonser. Och annonser, ni kan också ge ett namn. Annonser handlar främst om, igen, ni kan använda ganska mycket av det automatiska. Men det främst handlar om att välja innehåll, säg bilder eller videos. Och text för annonserna. Och nu kan vi använda message map. Och även vart annonserna ska gå. Så här kommer ni skriva länk till er hemsida. Klistra in länken till er hemsida. Till exempel om vi vill skapa en organisk annons som leder till vår hemsida. Då kan vi kopiera länken och klistra in här. Om vi lockar till ett specifikt event, då kommer vi använda länken till det eventet. När det gäller bilder eller videos så behöver ni ladda innehåll. Och då kan ni trycka på den knappen, respektive knapp, och lägga till, ni kan börja med att lägga till medieobjekt för att börja med. Och då, om ni har förberett bilder, kan ni ladda upp bilderna. Om ni inte har förberett, det kommer finnas möjlighet att generera bilderna direkt i den här annonshanteraren. Men i vårt fall har vi förberett bilderna i förväg. Vi behöver först välja den huvudsakliga bilden, det kommer bli den här. Vi kan även här jobba med textalternativ. Och ni ser, det finns, man kan skriva upp till 5 alternativ för primärtext, för rubrik och för beskrivning. Och även call to action säger det kommer bli läs mer eller registrera dig om det handlar om event. Eller ansök nu. Eller om ni vill få personer som kontaktar er, då blir det kontakta oss och så vidare. Primärtext kommer handla om, så just det här är er kärnbudskap. Exempelvis gratis mini-webbkurs i ideell marknadsföring. Eller ni kan göra det ännu mer lockande. Och istället skriva, så använda gratis mini-webbkurs som en rubriktext. Och primärtext att skriva ta er ideell organisation till nästa nivå. Så något ännu mer lockande och engagerade, och sedan rubrik och sedan beskrivning om behövs. Nu finns det massor med möjligheter att använda även AI när ni genererar texter. Så när ni valde några textrubriker,
Och ni kan gå till nästa. Kolla igen att ni valde rätt medieobjekt. Och sedan det är de format som kommer rekommenderas. Så jag skulle rekommendera att ni skapar bilderna i 3-format. Både i fyrkantigt, så kvadrat. Men även liggande format och stående. I vårt fall exempelvis har vi inget stående format för just den här annonsen. Men vi har liggande format som vi kommer ersätta den bilden med den andra som är specifik för Facebook. Så det finns kvadrat och det finns liggande format. Och ni kan använda inbyggda verktyget för att generera bilder om ni inte har. Och igen, om ni genererar bilder med AI, med artificiell intelligens, kom ihåg att lägga till information om det. Ni kan även få olika rekommendationer och välja att justera annonsen eller inte utifrån dessa. Så när ni redigerar annonsen till vänster ser ni information om olika inställningar. Till höger ser ni förhandsgranskning av annonser som ni kan se både från hur det ser ut från dator men även från mobil. Så när ni är klara med trafikkampanjen, budgeten, annonsuppsättning, målgruppen och själva bilderna, då kan ni publicera annons. Det kommer jag inte göra nu. Ni kan också fortsätta redigera det senare och ni behöver vänta tills det sparas och sedan stänga. Och då kan ni fortsätta jobba med annonsen vidare. Igen. Så jag kommer stänga den. Eftersom det är en utkast som jag inte planerar att lansera. Om ni har en pågående annons, en pågående kampanj, då kan ni justera det även när det går. Ni kan kolla hur de resultat hittills för de olika kampanjer. Ni kan se både räckvidd och exponeringar. Alltså de som faktiskt räckvidd är antalet personer, exponeringar det är hur många gånger som annonserna visades till de personerna totalt. Men även hur många personer som klickade på annonserna och kostnad per resultat och även totalt spenderat belopp. Så om ni säger att en kampanj är mindre effektiv än den andra eller om ni ser att det blir alltför ineffektivt, då kan ni avsluta den. Ni kan pausa den, trycka av exempelvis. Om ni ser att kampanjen går inte så bra som ni tänkt och ni vill förändra någonting, då behöver ni trycka på redigera. Jag kommer inte göra det just nu för att inte störa den pågående kampanjen. Men när ni trycker här redigera, då hamnar ni tillbaka i den meny för ändring som när man skapar en kampanj och istället man trycker så man ändrar någonting i kampanjen och sedan sparar och publicerar och då kommer ändringar godkännas om ett tag. När ni skapar en annons behöver ni tänka på att det tar lite tid innan Meta godkänner annonsen faktiskt. Så om ni skapar annonsen just nu, tänk åtminstone så 2-3 timmar sedan när ni trycker publicera annonsen att det kommer börja visas upp. Det har varit grunderna i hur man skapar och publicerar annonser via Meta. Och kom ihåg att det Meta äger just nu i alla fall, november 2024, både Facebook och Instagram. Och Meta kommer själv välja när annonserna visas upp på Facebook och när på Instagram. Även om ni har bara Facebook-sida eller bara Instagram-konto. Så det var allt för nu. Och stort tack för er som tittat på hela den här kursen. Jag hoppas att det har varit intressant för er